Januari 2004. Sverige skakas av dramat kring den lilla församlingen i Knutby utanför Uppsala. Pastorn Helge Fossmo fick sin barnflicka att mörda hans hustru och skottskada ytterligare en församlingsmedlem. Hustrun sköts i döds med flera skott i huvudet och avled. Det andra offret överlevde men fick svåra skador. Det visar sig att barnflickan och Helge Fossmo skickat ett stort antal sms till varandra i samband med mordet. Enligt Fossmo var det Guds vilja att hustrun skulle dö. Barnflickan dömdes till rättspsykiatrisk vård och Fossmo fick livstidsfängelse. Kommer ni att överklaga domen? Det kommer vi sannolikt att göra. Det är ju de besked jag har fått redan innan domen föll, att om det skulle gå så här så vill min klient överklaga. Men historien rymde mer än ond, bråd, död. Här fanns karismatiska ledare som Kristi brud, Åsa Waldau, men också bizarra gudstjänster och utomäktenskapliga kärleksaffärer. Enligt vissa experter hade församlingen spårat ur. I själva verket så vet vi att de brott som skedde i Knutby, de skedde i en miljö där normförskjutning pågått under en längre tid. Historien om Knutby gick från morddrama till mediaspektakel där påståenden, gissningar och anklagelser avlöste varandra. Så här sa polisens utredare så sent som för 4 år sedan. Vi har nog inte sett hela sanningen. Ibland då när jag har fått de här telefonsamtalen och de personer jag träffar så blir man orolig att det är inte frågan om när, eller om, utan om när det skulle hända något nytt. Thank you.